Tja, det är Sweeper Gaming här och idag kör jag lite Slenderman Claustrophobia. Och jag själv, för de andra grabbarna kunde inte vara med. Så ja, jag kör själv. Och det är Slenderman Claustrophobia. Det är ett jättekul spel. Får vi hoppas att vi inte hittar Slender, för då blir det kaos. Men det går ut på att man ska hitta 8 nycklar och sätta in dörr. En av dem är rätt nyckel. Och det brukar aldrig vara första nyckeln som är rätt. Det är typ alltid ja, den sjätte eller den sista nyckeln som är rätt. Så det är rätt svårt. Jag har aldrig klarat det. Och det är lite läskigt. Jag har spelat in det på min kanal som bara jag har. Den heter Xmari TV. Ni kan gå in och kolla om ni vill. Och ja, ni tror säkert då, ni som kollar, att det är Emma Gaming. Men nej, för vi har bytt namn och en kille till har blivit med. Han heter John. Jätteschysst. Så nu är vi 3 killar som delar på en kanal. Och här kommer mest komma upp skräckvideos. Men det kommer även komma upp lite CSGO och pyttelite Minecraft. Men mest skräck, för det är där vi gillar att spela mest. Ja, jag tycker det är för mörkt. Jag skulle vilja typ kunna höja ljuset lite så man ser något. Jag vet inte hur långt det här kommer att bli. Om jag inte hittar Slenderman och det fortsätter, så är jag flera parter eller flera delar. Och den här kanalen kommer mest vara tänkt till Five Nights at Freddy 1, 2 och 3 och Slenderman. Är det någon förutom jag som inte gillar det ljudet? Jag tycker det är svinläskigt. Särskilt på natten. För då... då är det också läskigt. Det längsta jag någonsin har klarat mig är... nycklar. Så jag kan... Jag tror absolut inte att jag kommer vinna spelet, men jag tror kanske, om jag har tur, att jag kommer komma långt. Fast det tror jag inte heller i och för sig, för det brukar jag aldrig göra. Och om ni tycker att jag ska spela andra skräckspel, eller ja, vi på kanalen ska spela andra skräckspel, då är det bara att skriva en kommentar. Och om ni gillar videon, då får ni inte glömma att gilla. För om ni gillar, då ser vi att ni gillar. Och då blir antagligen mer av de här videosarna. Okej, jag måste sätta på lyset. Vi har ett Instagram, det heter Sweepers Gaming. Det kommer finnas i beskrivningen länkat. För er som vill följa oss där. Och om ni vill, om ni inte gillar skräckspel eller ja, och vill att vi ska spela Minecraft och så, då ja, då kanske det blir Minecraft. Jag tror inte därför. Det är inte tänkt för Minecraft. Det är skräckspel och skjutspel. Nej, skräck och CS. Det är det enda vi kommer spela in.
Jag går bara runt i cirklar vart den där dörren. Jag vet inte ens om nyckeln är rätt. Jag har lust att stänga av detta ljudet, men då kommer... Jävlar vad rädd jag blev. Fick halv hjärtattack. Okej, jag vet inte hur länge jag har spelat in. Men jag tror inte jag kommer klara mig längre så. Ja. Men det kommer nog, ja, i framtiden om, ja. För jag älskar verkligen Slenderman, det är ett asbra spel. De som har gjort det är grymma. Så jag rekommenderar att ladda ner, det är rätt lätt. Men ja, det kommer nog komma upp rätt mycket Slenderman och Five Nights at Freddy, för det är ju det vi gillar att spela mest. Alltså om jag skulle varit smart, om jag var den här killen i verkligheten, jag skulle bara kuta och klättra över det här staketet där. Man ser ju där att det är ett staket. Så jag och grabbarna har kommit överens, når vi, vad är det, 1000 prenumeranter är vårt mål. Det kommer bli jättesvårt att nå, men ja, vi kör på. Även om vi bara har en prenumerant så kör vi på för att vi, ja, tycker det är kul. Det är jättekul med YouTube, spela in sina videos och så. Det är det roligaste tycker jag. För ja, det roligaste är att det är kul. Jag struntar egentligen i hur många som prenumererar, men ja, jag kan säga en sak. Vi har i alla fall ett mål att nå var 1000 prenumeranter. Gör vi det, då kommer vi ha en giveaway. Alltså när vi ger bort något. Ja, ni vet nog vad det är. Shit, vad rädd jag blev. Jag fick typ halv hjärtattack när jag träffade han. Slenderman. Nej, Slenderman. Eller ja, Slenderman. Eller ja. Slenderman. Slender. Ja. Det är lite fånigt namn faktiskt. Jag tycker han borde byta. Eller tunt. Och om ni tycker jag ska fortsätta med min gamingkanal Xmari TV som har varit inaktiv i den senaste månaden, då kan ni skriva det i kommentarerna. För jag vet inte, ett tag tappade jag bara intresset för YouTube och slutade, och det var en månad sen typ. Jag kanske ska göra comeback. Nej, jag vet inte. Men ja, vi kör på. Och jag har några frågor, jag kan läsa upp dem. Jag har en fråga i alla fall, och det är: hur länge kommer du hålla på med YouTube? Den är från Xmari TV. Och den är ungefär 8 månader gammal, så det är en rätt gammal fråga. Och ja, jag vet inte hur länge jag kommer hålla på med YouTube. Jag har ju tappat intresset flera gånger, det har varit så i typ flera veckor att jag har varit inaktiv och så. Vi får se hur länge det blir. Ja, men antagligen tills jag inte känner för det längre och så. Ska inte dörrarna vara här? Men nej, då är jag börja. Vem är det där? Vem den är, så är det fett ful. Och nu vänder man sig bara. Ja, jag vet inte faktiskt hur länge. Ja, där är dörren. För ja, det blir väl några år tills jag tröttnar på YouTube. LMB tror jag tänkte då. Vad fan, vadå LMB? Okej, det var fel nyckel.
Så vad fan, kan det aldrig vara Rytmik? Oh, jävlar vad rädd jag blev. Just nu har jag 60 fps. Det är nog rätt så bra. Eller egentligen, jag vet egentligen inte om det är bra, för jag är ingen super gamer eller vad man ska säga så. Oj, super. Alltså, åh gud vad läskigt. Vänta, ska jag springa förbi? Ja. Hej. Okej, ja. Åh, det blir fortsättning, följer i nästa del. Tack för att ni har kollat. Hej då, ni kan prenumerera på, glöm faktiskt inte att prenumerera på Emma Gaming, eller nej, får säga. Glöm inte att prenumerera på Sweebers Gaming och XMI TV och MH Music och Grandal HD, så syns vi i nästa video. Och glöm inte heller att gilla, för då vet jag om jag ska spela mer. Och om ni har någon fråga så kan ni skriva den i kommentarerna. En mysig, ingen dum fråga, det gillar jag inte. Nej. Okej, men tack för att ni har kollat och hej då.